Tja, det är Oskar Emers. Välkommen ska ni vara till en ny video. Idag så blir det lite som en story time där jag berättar om olika YouTubers som jag tycker har varit bäst hittills. Den första jag kan nämna är Stemsite. Den har jag tittat på mest av alla, liksom, som jag skulle tänka mig. Det är även den jag tittar på varje månad, varje vecka, varje dag. Så i alla fall, nu ska ni få se på en storytime här. Så vi kan gärna sätta igång med en gång. 2014. Innan jag fortsätter berätta så hade jag tänkt att visa lite bilder från 2014. Den här bilden är på mig i 6 år när jag står utanför Oskar Fredriks kyrka på ett bröllop. Den här bilden är tagen på mig på dagen då jag fyller 7 år, eller några dagar tidigare eller efter. Det är när jag är i Grundsund i Lysekils kommun. Och den här bilden är på mig vid 7 års ålder igen. Det här är när jag sitter vid Bohus fästning i Kungälvs kommun. Vi går tillbaka till storyn. När jag var 6 eller 7 år hittade jag en Minecraft-video vid namn The Dropper Part 1 Minecraft Custom App Swedish. Det var 4 sådana som jag hittade i 4 olika delar. Några dagar senare hittade jag en annan serie, The Dropper 2. I den serien fanns det 5 stycken delar. Men på den tiden kunde jag inte prata engelska, så jag förstod inte vad orden betydde. Inte ens att det betydde dropparen, Minecraft, anpassad karta, svenska. Det förstod jag inte, och jag ville inte titta på videos och lyssna på när folk snackade massa engelska. Och när jag klickade in på varje video så kom detta introt upp. Enligt texten så visste jag inte på den tiden att videos var uppladdade på konton. Jag trodde att YouTube själv hade skapat dem när själva appen släpptes. Så på grund av det så visste jag heller inte att Stemsite var ett namn. Jag hade även några månader senare något hittat en video där han spelade GTA 5. Då tänkte jag inte på introt, så jag visste innerst heller inte att Stemsite hade laddat upp det. Men när 2016 började så ville jag se olika Mario-spel med svenska spelare. Och en video var på Mario Party 10. Där fick jag för första gången se Stemsite Face. Men jag fick även se en video av honom på nya FTB, del 5, oljepumpning. Där tänkte jag mer på introt. Det var alltså det här. Det som jag inte kom ihåg var att det var samma intro som den där GTA-videon som jag såg. Men när jag senare klickade in på den några månader senare eller något, så var det samma intro. Och då märkte jag, ja men shit, det är Stemsite. Men en sak som jag inte brydde mig om var att spelet som Stemsite varnade för oss alla, att det var för 18 års ålder. Jag var inte så gammal på den tiden. Vid endast 10 år yngre än så började jag kolla. Och jag kollade även vid 13 års ålder, det är inte farligt alls. Många 13-åringar som Jona och Hugo K spelar även GTA. En annan serie som jag mycket tittade på den tiden också var The Temple of Stemsite. Vid 10 års ålder så kollade jag mycket på den också. Och det var på den tiden då jag kollade på hela. Och då fick jag veta, känner du igen dig Stemsite? Då de säger. Och då fick jag veta att det var hans namn. Stemsite trodde jag bara var en hemsida eller något. Det låter lite som website. Jag började även vid 11 års ålder titta på en del på honom, men helst utan ljud. Jag vet inte varför. Det enda jag kollade på med ljud var The Temple of Stemsite, Dropper 2 och 1. Det är mer än allt som är att jag tittar inte på honom så mycket som jag gör nu. Men en gång när jag var 12 år och tittade på dem, så var det i mars 2020. Då råkade klicka in på en video som jag inte ville titta på med ljud på. Och då hade jag ljud på. Så då fick jag lusten att titta på alla hans videos med ljud. Och då satte det fart på mig.
Jag började titta på hans Minecraft Let's Plays och en massa custom maps, Polar Bridge, hur är Stamsites intron gjorda och mycket, mycket annat. Han verkar vara en cool man som Noah, eller Radiopan, vid det laget. Jag fortsatte även kolla på honom vid sommarlovet och när jag tittade på en serie Vägen genom Minecraft och när han sa att Steve kanske vill ha lite vänner, så tänkte jag hela tiden, jag vill också ha lite vänner. För på den tiden det var ju då som jag saknade 12 vänner. Radioappan, Emilia, Noah, Jonas, Douglas, Theodor, Nils, Hugo K, Albin, Isak, Felix, Björk och GB. Och så höll det på. Men den 11 september så insåg jag på mina spellistor som jag hade skapat med några av Stemsite videos att spellistorna började med en video som brukar komma efter dem de egentligen skulle börja med. Och då tänkte jag kolla. Då insåg jag något förskräckligt. Videosna som kom innan var privata. Och då när jag tänkte kolla hur många videos han hade kvar, så var det inte alls många. Jag tänkte skriva på en av hans videos: sluta lägga videos privata! Men jag tänkte plötsligt, tänk om man inte hinner se det. Så jag gjorde inte det. Vid det laget ändrades min hjärna med mina spel. Minecraft, Polar Bridge och andra spel som jag slutade spela på grund av hackningen. Nästa dag såg kanalen ut så här. Alla videos var borta, även hans header var utbytt till Ripple-loggan. En livestream började spelas upp, men den handlade absolut ingenting om Stemsite eller om någonting svenskt för den delen. Som tur var så hade Stemsites extra kanal inte blivit hackad. Så där kunde han lägga ut en video och där la han ut en video vid namn Stemsite har blivit hackad! Den där videon blev jätteviktig för mig att titta på. Och han berättade hur det gick till. Han höll inte kontroll om kanalen. Det var några som inte tänker berätta sig vilka de egentligen är, som startade en livestream om någon kryptovaluta. Det är det som Ripple handlar om. Som inte handlar om Stemsite. Och han sa att kanalen kunde inte komma tillbaka för det var en helg då och att den skulle komma tillbaka på måndag. Men istället så blev allt mycket värre. Kanalen kom inte tillbaka förrän om en månad och då trodde jag att kanalen aldrig skulle komma tillbaka. Men tyvärr så gjorde det inte så farligt. Men dagen efter så fanns heller livestreamen inte kvar. Inga kanaler. Inga videos, inga spellistor, bara en sparad spellista och en logga som inte tillhör Stemsite. Och en annan sak, samma dag så var det Radiopans födelsedag, den 13 september 2020, då han blev 13 år. På grund av hackningen från Stemsite så blev det ingen bra födelsedag för honom. Han drömde mardrömmar hela tiden och kunde inte tänka på sina presenter så bra som han gjort tidigare. För att Stemsite har även varit hans bästa youtuber. Samtidigt hade Ripple-loggen på Stemsites kanal bytt ut till Ethereum-loggan. Och kanalen var helt tom och inget kändes kul när världens bästa youtuber var en helt död kanal. Men då kom jag på en annan sak. Medan Stemsite vackar så skulle jag titta på en massa videos som handlade om en person från en tv-serie som gick mellan 2007 och 2009. Hjälp med Johan Reborg. Niklas till kassa 3! En annan sak var att jag gillade massor av saker från 2007. Radioapan, Emilia, Noah, Every End, Örjan Lax, Stemsites inloggningstid. Och det var alltså 2 dagar innan Ingrid föddes, vilket dock räknas som en 07a. Men det var innan jag började gilla Melissa som också är en 07a. På den tiden visste jag inte det, men by the way, ingen bryr sig. Efter 3 veckor av hackningen hade Stemsite bytt sin bakgrund till en bild som såg ut så här. Det var på den tiden då jag hade vant mig vid att han var hackad.
Men den 10 oktober, då jag hade väntat så länge ändå, så var bara Stemsites profilbild ett stort S. Vad har hänt nu? Tänker jag klicka på den. Och då ser jag att hans videos är tillbaka. Men av äldst så är inte riktigt alla tillbaka. Men dagen efter så kom alla videos tillbaka. Och under tiden han var hackad så tänkte jag att när han skulle komma tillbaka skulle han göra en video om att nu är Stemsite tillbaka. Tror det eller inte, om ni inte prenumererar. Men det gjorde han. Och det kändes jättekul. Men även om det var några få videos som han inte la offentliga, så var de ändå i princip inte med i någon allvarlig serie. Det kändes tur det. Även mina vänner hade fått reda på att Stemsite var hackad. Och när han äntligen kom tillbaka kändes det jävligt skönt. Men på tal om det. Jag hade tagit bort mina spellistor som jag hade skapat med Stemsites specifika spellistor. Och avsparat andra spellistor med andra videos. Och hans egna spellistor som jag hade sparat var privata. Så de märkte jag inte att jag hade kvar, för jag kunde inte avspara dem. De var privata när han blev hackad. Och när han blev avhackad så var de helt tillbaka. Utan att jag ens gjort någonting. Efter det så fortsätter jag kolla på Stemsite och han kändes verkligen lika bäst som jag tyckte tidigare.